62. Ja. Magnusson. Nasia. Graham. Isak Graham, ja. Min lins lär tvättas. HM2535. Ner. Torget 2, va? Vad är det som kan se? Synd att jag tror på 7-an. Knapparna sitter så jäkla konstigt. Tur att det såg upp, för annars hade det kunnat bli epic fail här. Gud vad kedjan låter på de här. Låter som någon står och pissar. Låter.